Hola, Felicia Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny video. Nu undrar ni säkert vart jag är någonstans. Och jag är faktiskt hemma hos min stora syster Emily här. Vi ska vara här i några dagar. Och jag köpte en målarbok. Vi var lite snabbt på vägen hit förbi på TGR, Flying Tiger. Och då köpte jag den här målarboken, en vuxen målarbok. För att jag älskar att sitta och lyssna på någonting och måla samtidigt. Så nu ska vi dra på Astrid Lindgren, Madicken på Spotify och lyssna på henne när hon berättar röster. Mamma bor i hela huset nästan och det gör pappa också. Utom när han är på tidningen och skriver Margareta. Vad fint. Elisabeth får hitta. Tack, du kommer också måla jättefint. Jag måste få visa er. Deras ena katt har fått en kattunge. Det är så fint. Hej. Hej. Oj, hej katten. Har du fått en liten bebis? Har du fått en liten bebis? Och där! Din fina kattunge! Oj, så söt! Och så söt! Ja! Alltså jag dör sötöten för den sötöten sötöten för den här katten. Alltså jag dör. Jag har kommit en bit på min lilla teckning. Och det är så mycket terapi bara för att vara här. För att alltså, kolla! Vi är på landet. Ja, det märks verkligen att vi är på landet. Nu kommer traktorn och det luktar hästskit eller något. Koskit. Hej. Och oj jävlar vad rädd jag blev. Oj shit. Emily och jag ska nu laga middag till hela familjen. First time ever. Det är så här 7 pers så det blir intressant. Flaska liksom. Ja. Jaha, det är jättekul. Och så har man en hotdog inte fast ett snöre. Ska man slänga den upp så här och försöka bita en tugga? Nej! Fy fan vad sjukt! Så jävla sjukt. Vi är mitt inne i matlagningen. Det går framåt. Hur går det för dig? Bra. Det var härligt. Bra. Nu måste jag tvätta händerna för helt baconfett i händerna. Han står där och kan inte bära den. Ja, jag bara, går det bra? Jag tyckte inte hjälpa till men... Maten är klar, det har varit en hel del och nu ska vi sätta oss och käka. Så jag är klattaggad. Åh vad gott! 1890, kommer du ihåg mig? Nu har vildingarna gått och lagt sig. Och den här lilla sötnöten. Jag är ju så söt. Hej allihopa! Kameran är god. I want the camera. I wanna eat it. I wanna eat it. I wanna eat it. Nej, men det där är min telefon. Vi har bäddat ner oss i sängen. Sängen, det här är soffa. Day 2. Och gud, jag har totalt blivit väckt av den här lilla. Och jag är lite busig. Och jag är lite busig. Och jag är lite busig. Hej! Oj. Oj. Om det här inte är det sötaste ni har sett. Hjälpa er. Hej vloggen, jag vloggar helt själv idag, här ligger jag och chillar i soffan och tycker att det är jättemysigt. Puss puss, vi hörs sen. Nej men inte äta på kameran på gå. Skruvfan inte på något. Aj jävlar min tutte, aj. Nu är vi lite hungriga på frukost. Klockan är 9:30. Ta upp din limpa. Gud jag kom till. Ska vi ställa fram frukost? Frukosten är framplockad och jag köpte en sån här igår. Det är ris och frutti, rismål med smak av citron. Som ni vet, jag älskar citron så jag var lite taggad på att testa den. Vi håller på och rostar mackor, kokar ägg, ny katten. Glad midsommar. Kissy katten, vad gör du? Tigger du? Asså! Nu är det dags för mig att dra på ett ansikte. Du som makeup. Emily, vad säger du? En rosa sminkning. Jag sitter och kollar på dem nu. Jag kollar på dem. Du! Fan! Jag har tagit andra hållet. Byxor från Monkey. Tröja från Selfies. Asos. Det var det.
Nu bär det av mot midsommarfirandet. Nu kan vi hälsa på kusten här. Åh, oh, jag älskar. Åh, god och söt. Vad fina ni är. Ah, ni är inte så gamla, ni ser ganska små ut. Ja. Men ni är fina. Ni är jättefina. Och jag vill bara klappa på er. Men det är liksom distansförhållande för att det är ett saket emellan. Och brännässlor. Alltså landet, jag älskar det här, Emily. Men jag känner dock att jag är typ helt felklädd för det här klimatet just nu. Nej, men du följer med. Nej, men hallå. Hej. Charmtrollen. Oj. Riktigt förberedande syfte. Nu är vi hemma hos Marika. Nej, vänta. Skulle vi gå upp dit nu eller ska vi vänta på att gå ner? Vi ska i alla fall till den här ängen nu. Oh, gud. Hör ni när man pratar att det sen studsar upp? Hattarna är på. Hur känner vi, Steffi? Du har lite Björn Borg-frilla. Och de ska åka gräsklippare ner till ängen. Så jävla lantligt och mysigt. Klev jag i det? Vi är på tipspromenaden. Ströget, här kända gågatan alltså, i Köpenhamn. Hur lång är den? För länge. Men varför? Vad har han varit i Danmark? Ja, då han som skriver frågan om Kilsvart i Danmark. Jaha. Jag tror att den är kända. Oj! Vilken yrkesgrupp har största familjen? Steffi, vad säger du om dagens outfit? Kan du förklara, vad är det för kreation? Ja, det är en regnponcho. Ja. En hatt från senaste modet. Mm. Ja, och så stövlar. Nu radas det upp för brännboll. Och jag känner mig så här, vem vill frivilligt springa efter en boll och springa runt en fyrkant? Inte jag. Jag sitter bra här på min sten. Där springer de i sin natural habitat och nu ska den ena personen slå bollen rakt över planen. Fjuff, sa det, så flög den över till andra sidan. Och nu springer alla runt den fina fyrkantiga planen. Och de har ingen aning vad de ska. De bara springer runt i ring. Runt i ring, säger jag. Runt i ring. Ge hit snorkroken. Nej, men ge hit snorkroken. Hette det så? Nej, vad hette det som farfar gjorde? Nej, sluta. Nej, nej, nej. Emily, var lite. Det är så man kollar det. Det här är någonting vår farfar, han lever inte idag, men han lärde oss det här. Så då gör man så här, bong bong, och har man hårda snorkråkar när man gör det här, då gråter man för det är så jävla. Får jag testa på dig? Kom. Nej, jag rings nu, det kommer bli kladdigt. Kom. Nej, men det rinner jag. Så här gör jag. Nej. Nej, men du slår inte mig! Jag trodde du tog upp en cig. Hon bara... Nej. Känner du? Åh gud, äckligt! Jag fick snorpanen! Nej! Jag sa att jag snor. Nej, usch! Vi gav upp på brännbollen. Det tog sån jävla tid och det är kallt. Nu ska vi hem och göra till. Hallå! Hallå! Och där är kossorna! Hej kossan! Hej! Hallå där! Jag vill ju krama på dig! Jag hoppar ner där. Men jag hade typ kunnat göra om jag hade bättre skor. Nej, men nu, hej då! Oj! Vad hände? Hallå! Ingen aning. Lisa, vad gjorde du nu? Jag stod helt stilla! Emelie, var det du som gjorde något? Jag gjorde ingenting. Jag bondade ju för fan. Vad drog de? Nu kliver vi in. Hallå alla spöken. Ja, det spökar här. Speciellt i den här gamla delen av huset. Oh. Nu sitter Steffi och blåser kuk. Luften gick ur pungen. Och det ska jag också göra. Luften gick ur pungen. Ja fan, det är ingen sån här backventil i pungen så det åker ju ut. Åh oh, jävlar vad grov den är. Den är det. Oh my god. Och jag verkligen slimar ner. Nej, men. Det är ju
en snopp. Ja, men det är ju en snopp, det är inte fötter, det är pungkulor. Nej! Hon tror verkligen inte att det är en snopp, det här är en snopp. Det är ett snoppspel. Nu är det dags för mig att byta om för att jag ska ner i poolen. Jag är så sjukt taggad, första gången i år. Men du sa ju att det var varmt nyss. Ja, men det är inte direkt som den här bubbelpoolen om vi säger så. Åh nej, nu kommer jag frysa nu. Okej, first try, nu ska jag känna hur... Nej, det var ju varmt ju. Ja, jag sa ju det. Oh my god. God morgon. Efter sista klippet igår så åkte vi hem, somnade, för jag är så jävla trötta. Nu undrar ni varför jag är ute och går med två mackor, men det är för att min lilla syster är borta. Tänkte att men vi tar frukost på morgonpromenaden och vänder upp på landet bort till kossorna. Och här ligger de. Hörrni, kolla den bruna kon, han ser jättesur ut. Ja. Söta. Alltså jag tycker det ser ut som jättestora för vuxna hundar typ. Nu är vi vid tågstationen. Vi har köpt en varsin Subway och ska hoppa på tåget mot Stockholm. Det tar bara... Subway? Är det heter ju det? Tåg, ja. Ja, nej, vi ska hoppa på tåget nu till Stockholm. Jag sitter nu och redigerar den här videon. Någonting jag kommer få en del frågor om är varför jag censurerar min kropp. Jag har självmant valt att göra det nu när jag sitter och redigerar. För att det finns mycket idioter där ute och har en stor tendens att komma till just min YouTube-kanal och vara elaka. Även fast jag kallar mig själv kroppsaktivist och jobbar stenhårt för det, så är det alltid en daglig kamp inom mitt eget hjärta och min egen hjärna. För att jag är inte som alla andra kroppsaktivister, och jag ska inte dra alla över en kant. Jag är inte där än att jag kan säga att jag 100% älskar min kropp, utan det är någonting jag jobbar med. Så att, ni vet, I'm not perfect, I'm trying, men just på YouTube och det klimatet som har varit så är jag lite försiktig, som tar vi det steg för steg. Och jag hoppas att ni kanske nu i sommar vågar ta steg för steg med mig. Ni behöver liksom inte lägga upp det på YouTube, men... Att våga kliva där med bikini på stranden och bara äga. För det har jag inga större problem med. Men när det ska ut på YouTube. Så
That's why. Nu har ni fått en förklaring. Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag hoppas att ni tycker om den här videon, för jag har verkligen lagt all energi på redigering. Och jag hoppas att ni tycker om det. Så ses vi igen på torsdag. Hoppas jag. Glöm inte att älska er.